Tack för ordet. Jag hörde inledningsvis en öppningsfras med reglerna är inte perfekta och det måste vara årets underdrift. De är komplett värdelösa, vill jag säga. Jag själv jobbat som chaufför i 30 år. Jag vet mycket väl vad det här handlar om. I vårt land, till exempel Sverige, har vi stora problem med tusentals utlandsregistrerade bilar som ligger och kör kontinuerligt. De lämnar aldrig vårt land. Diesel stjäls i stora mängder. Diesel körs in i tankbilar till vårt land och nu pratar vi inte miljöklass diesel som kommer in. Chaufförer kör för så lite som 300 euro i månaden och fuskutrustning för färdskrivare där man redigerar färdskrivaren i efterhand säljs i mängder och det finns inget fungerande system att kontrollera det här. Jag hade en träff med ledande företrädare från transportbranschen från både Sverige och Italien och det man efterlyser det är ett elektroniskt övervakningssystem liknande det tyska MAUT-systemet där man kan helt enkelt övervaka de bilar som utför gränsöverskridande transporter för att skapa rättvisa villkor i nationella polismyndigheter ett verktyg. Tillgång till marknaden måste också innefatta rättvisa villkor med samma spelregler. En ytterligare liberalisering vore förödande för de seriösa aktörerna. Och sen frågan är, tänker ni skärpa upp cabotagelagstiftningen för att stoppa upp det omfattande fusket vi kallar för big cabotage när bilen lämnar landet för några timmar för att sen vara tillbaka igen och utföra nya cabotagetransporter? Och att öppna upp för ytterligare lättnader i cabotaget, det vill jag säga, det är ett fullständigt vansinne och bevisar bara att man har helt totalt tappat kontakt med verkligheten. Tack.